Jeg går bare ned i magasinet og handler litt. Men jeg ser at du har herrbesøk, ser jeg. Fru Karlsson. Ja. Fru Anna Karlsson. Ja, Anna. God dag. God dag. Mitt namn är Folke Larsson från Försäkringskassan. Aha. Ja, jag kommer med anledning av er innestående pension. Ja. Det är ett mycket beklagligt misstag. Ja, det är det. Pappa, går du ut och handla? Jag ska klara upp det här med Anna Larsson. Nej, det är ingenting som behöver klaras upp. Jag behöver bara fru Karlssons namnteckning och sen skickar vi pengarna på posten. Jo, men jag tycker ändå att... Du tycker ingenting, herre. Mamma, du vet mycket väl att pappa inte tycker om att du skriver på papper hur som helst. Jag vet precis hur jag ska sköta det här. Vad har ni det här lilla papiret jag ska skriva under nu? Ja, det...